Så att om du kollar på det här och jag har skrivit med det på Tinder, då är oddsen ganska stora att jag har skrivit när jag sitter på toa. Bam, bam, bam. Välkommen till Backstage-bikten. Du har rätt att vara tyst, men det kan... Men det du sagt och gjort genom ditt liv kan komma att använda sig mot dig i den här utfrågningen. Är du redo? Jag är redo! Nu kör vi! Du rappar om din Gucci-keps. Att du har 5 lax på pannan. Vart har jag rappat om det? Jag vet inte om jag har ett shoppingberoende. Det blir ett problem när man bränner pengar man inte har. Men det gör jag inte. Vad är det mesta du skulle kunna lägga på ett par nya skor? Beroende på sko, 20 000. Vilket är det sjukaste ryktet du hört om dig själv? Att jag ska ha sålt kameler när jag bodde i Dubai. Hade velat göra det, fett kul. Du tävlade i Melodifestivalen men gick inte vidare till final. Pinsamt frågetecken. Nej, jag tycker verkligen inte det. Att göra Mello är, det är skitkul och väldigt lärorikt, men det är också bland det mest påfrestande jag gjort. Så någonstans kunde jag så här andas ut. Hur mår din Tinder-tumme egentligen? Den mår bra. Tjena till Tinder. Tinder är skitkul. Det är så tidsfördriv när man sitter och bajsar. Så att om du kollar på det här och jag har skrivit med det på Tinder, då är oddsen ganska stora att jag har skrivit när jag sitter på toa. Jag tror att det bästa sättet att träffa någon, om du är kille och kollar på det här och inte vet hur du ska träffa en tjej. Om du ser en tjej på stan som du tycker verkar intressant, gå fram och säg hej, mitt namn är Janne, jag tycker du är jävla vacker. Det är den bästa Ragnarspliken i världshistorien. Plocka upp bevismaterial 1. Vad fan har du hittat här då? Åh jävla snygg! Berätta om vem du var här. Här var jag fan en cool jävla prick. Som gjorde så här. Jag gillade att synas och höras i skolan. Och sticka ut. Det är en sexig bild. Bra frisyr. Nu, det här, jag är rädd för de här papperna. Det känns som att säga, nu har jag skickat en dick pic till fel person. Åh! Det här är min första write-up ever. Det här är mäktigt. Psych rappar om kärlek. Vet du varför? För jag är en kärleksfull man. Jag gjorde en låt som heter Mamma förlåt. Om du kollar på det här och har hört Mamma förlåt, köra till dig. Mamma förlåt för jag har varit i besvär. Men mamma jag ska bättre mig, jag lovar, jag svär. Men nu när jag ser tillbaka på det så var jag typ 12 eller 13 när jag skrev den låten. Jag höll inte på med sig jättemycket dumheter då, tror jag. Så jag vet inte riktigt vad jag snackar om. Här är några textrader. Tjejer som dig hittar man sällan. Ditt namn och mitt namn och ett hjärta emellan. Bars! Har jag skrivit det här? Jävlar! Jag är fan romantiker. Jag är en väldigt så här, sucker for love. Alltså när jag ska bli kär, då vill jag att det ska vara som i en Adam Sandler-film. Man ska bli så här. Ja, hur fan har ni hittat det här? Jag kommer ihåg den här, fet. Dun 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 dun. Det var första gången jag lärde mig göra ett beat. Då lärde jag mig spela den här. Dun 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 dun. Jag tror det är Titanic eller något. Och så gjorde vi ett beat av det också. 2007! Det här är fan 12 år sedan! Kära till Pamodo som gör intro från Panetos. Vad är det mest olagliga du gjort? Jag torskade en gång för olovlig körning. Så att jag är ju lite av en gangster. Jag kan köra bil, eller kunde, det här var flera år sedan. Men jag hade ingen körkort. Och så då bodde jag i Farsta. Och så behövde jag åka och köpa mat och cigaretter typ. För att allt var stängt. Så jag bara, men jag tar min brors bil. Han var inte hemma, jag kan köra. Det är inte så långt till macken, det är bara ut på motorvägen och sen av det. Parkeringsplatsen i Fars centrum står en polisbil. Och självklart så kör de efter mig. Och jag kommer ihåg det, för jag åkte upp i så här målkomstbacken, det området där jag bodde då. Och så åkte jag, det är liksom en liten uppförsbacke så här. Och så kollar jag backspegeln och så ser jag två så här lampor komma ut så här. Och då fattar jag att polisen är efter mig. Så jag åkte tillbaka, parkerade och de bara wiu wiu. Det har mig. Då fick jag böter på 12 spänn. Vilken låt har du helst sex till? Sail. Vad heter de? Old Nation. Den där. Vilken youtuber är bäst? I Sverige, Therese Lindgren. Hon är queen of you. Hon är kung. Jag älskar henne. Hon är så jävla härlig. Vi har nått fram till slutpläderingen.
Hur många gånger har du ljugit under den här utfrågningen? Jag tror fan, jag har varit helt ärlig. Du är frigång, tack. My lawyers will be in touch.